Välkomna till K-special. Det finns få personer i det svenska kulturlivet som har fått så mycket att hända som regissören Susanne Osten. Man kan till exempel fråga sig vad den svenska barnteatern skulle vara idag utan hennes internationellt uppmärksammade arbete med Unga Klara i Stockholm. Men också som filmskapare har hon gjort sig ett namn. Nyskapande, experimentell, men alltid fast förankrad i sin samtid. I kvällens film får vi träffa Susanne Osten. Jag vill inte ge upp. Jag kan ju inte. Den här bryggan jag klarar jag aldrig. Man får inte säga att det är omöjligt, för då har man ju ett upp. Ja, lite mer. Nej, det är dags att komma på. Ah, yes! Nej, men! Nej, det var rätt. Hela ordet normalitet är en sån där sak som retar mig. Om jag hade något motto, något djupare livsmotto, så skulle det vara att det finns inget normalt. Men det vet vi ju att det förstår inte folk vad man menar. Hallå? Byt blick skulle jag kunna. Tjena! Ja, det är tv. Ja, det är tv. Ja, du får piska åt det hållet. Så får du piska. Ja, så får du piska. Okej, ja. Det är jävla normal. Ja, det är bra. Du sa håll och hålla. Ja, det är bra. Maskot. Lek skulle det kunna vara. Det handlar pjäsen om. Hej! Hej! Okej, jag här då? Ja, jag har en grej till dig. Har du? Ja. Nej! Har du den? Ja. Har jag den? Ja. Den heter Det allra viktigaste. Skriven av en kille som menar att det finns bara teater, ingenting annat. Ja? Det är inte svårt. Det är svårare. Men du kan. Ja, du kan. Men det är allvarlig lek alltså. De som inte kan leka blir sjuka. De som inte kan leka, de kanske blir sinnessjuka till och med. Det är någon slags alldeles nödvändig bearbetning av livet. Som vi kan kalla teater, fast många människor gör det där utan att de vet inte om att det är teater de gör. De spelar roller och håller på och uppträder och klär ut sig. Och... Här har jag tecknat Keith Johnsons improvisationer och... Jag tecknar resor, jag tecknar Hanna, jag tecknar alla människor jag möter. Jag tecknar och tecknar. Jag försöker fånga verkligheten hela tiden på något sätt. Jag tecknar rörelser och jag tecknar mitt liv och jag tecknar idéer och tidningsrubriker och sjukdomslägen. Och jag tecknar hela tiden. Det är som om jag omsätter i bild det som jag är med om. Då så fastnar jag för vissa situationer. Då tecknar jag för att det ska fastna och stanna och det kan bli. Så har jag ofta teckningar som uppstår när jag lyssnar, andra teckningar. Och det är väldigt mycket porträtt. Och sen plötsligt bryter det fram en hel linje teckningar som går till någon film eller en räcka händelser som sen blir en pjäs och då börjar det bli ganska fyrkantiga rutor så här. Man kan säga en hel garderob jag tecknat här. Det kanske är för en resa. Resegarderoben, ja.
Du ska komma ihåg då att hela den pressen på min hand. Du är alltid helt tillbaka på något. Pressen på min hand. Det är bra. Men då kommer den där känslan man kan tippa. Det var en känsla. Såg du de där mejlen som jag lagt? Just det, jag har ett till. Lite fjäderboer till Tobias och till, vad heter det, Simon. Ja, bra. Jag har en fin mask här som jag har plockat ut som jag tycker är otroligt. Det är en modebild. Det här är Christian Lacroix, handbroderad mask. Jag tycker den är som döden. Jag måste... Tyckte hårfrisören pigga upp det här håret. Hon tyckte inte att det var så grå. Ska man förbättra sig? Det är så ständiga förbättringar. Får vänta till efter premiären. Alltså din mask verkar ju så heltänd. Om du då, nu är jag så här, den krävande regissören, men det är ju bara jag på lust. Om du då har bubbat din mask och du tycker att det här är färdigt. Jag kan inte göra det här i mask. Nej, det ska du inte göra. Nej. Det menar jag inte. Absolut inte. Då kan du bara bubba den så att du... Men jag kommer ha den liksom till städer. Så får gå hem eller titta på mig och jag är inte klar. Eller... Nej. Jag är senil. Blir gammal. Ja, börjar bli gammal. Var är den där? Ja, just det. Hallå? Du har inte lust att åka med mig på Beach Club ett dygn på Finlandsbåten. Den ultimata umgänget med arbetsgivaren. Hon är inte klokt så bra. Hanna, min assistent. Ja, de försöker hålla mig ajour så att jag inte blir helt konstnärlig. Just nu. Hej Malin. Hej Nina. Tja. Tillbaka från ja, hej. Vilken kul bilderna. Vad glad jag blev. Tack. Alltså, vi ska hit. Vi tar en lunch där vid halv ett tiden och halv två så det där träffas vi alla, båda grupperna. Och då informerar jag lite om sommaren. Går igenom de där första veckorna som vi har där i juni. Jag är faktiskt lite skakig. Det här är någonting uppruggande. Man går dit varje gång och tänker nu ska jag ligga lågt då. Ska jag inte utsätta för någonting. Och samtidigt så har jag sökt upp den här kursen för att utsätta för något. Men jag känner att kroppen är skakig. Jag blev själv så otroligt ledsen. Av någonting som vi pratade om. Och då, jag blir alltid förvånad. Jag tänker, jag har inga problem. Det är min situation ofta som arbetsledare är att jag måste jobba ändå fast folk inte kommer, fast de är sjuka. Hur en mår så måste jag jobba. Och det är jag ganska bra på att klara av. Men plötsligt blir jag så otroligt ledsen ur det när jag sa det. Ja, det är jag så bra på att klara av. Då känner jag att om jag verkligen avsmakade det så var det väldigt ensamt. Det var väldigt ensamt. Så det var min grej, att jag kände mig så otroligt ledsen av att klara av massa saker som är något jag klarar av ganska bra. Jag är ju här över vem jag är när jag inte är arbetsledare. Jag är ju här för att jag inte har ansvar för gruppen, för att jag inte driver det här projektet. Jag är bara medlem i det här. Så att då kan jag undersöka saker som jag
och inte kan undersöka när jag jobbar faktiskt. Det kan jag inte. Jag kan inte plötsligt börja avsmaka. Hur känns det nu då när inte skådespelarna kommer eller om de är sjuka och jag måste jobba ändå? Det jag kan inte hålla på med. Det här kan jag verkligen känna hur tufft det är. Att man är alltid lite rädd och man ska alltid prestera. Man måste alltid klara av det. Det kan jag syssla med. Och då kan jag bli förvånad att det är så himla starka känslor som vi håller i schack. Och det har jag betalt pengar för att frivilligt göra någon gång då och då. Då kan jag tänka så här, det vill jag inte göra idag en lördag. Jag vill ha trevligt. Så går jag dit med en känsla att jag tänker inte åka på några starka känslor. Och så gör jag det ändå. För alla jobbar. Och då blir jag känner mig uppruggad så att säga. Och det är väl det jag har bestämt för att jag ska göra då. Jag ska hålla mig levande på något sätt. Ja. Priset är då att man känns lite skakig. Hej. Ska få en stund. Okej. Okay. Jag försöker alltid se om det finns någonting man kan göra med den stereotypa könsblicken. Alltså, jag hade en bok när jag var 10 år som hette Flickan som ville bli pojke, tror jag. Som handlade om en liten tjej då. Hur hon går ut i soldatkläder. Och så så slåss hon och gör modiga saker och sen får hon äntligen sätta på sig den riktiga samhällsklänning som en flicka ska ha. Så det slutar så att säga som det ska i boken. Men den spelade väldigt roll och alla lekar man lekte, jag lekte i alla fall, då var jag inte alls flicka för då kunde man inte leka de där lekarna jag ville leka. Så att jag tror att det började väldigt tidigt en medvetenhet om att för att överskrida rollen måste man vara man. Hallå? Hej. Tora? Hej, älskling. Hej. Hej. Jag har ritat Hanna ända sedan hon var 2 dagar. Då är hon en månad. Här är hon missnöjd. Missnöjd. Där har hon i någon påse. Syns det att jag är helt... Nej, bomban, nej. Hej Tora! Hej. Katterna har blivit så stora. De håller på att klättra ur lådan nu. Ska jag hjälpa dig? Mm. Ja. Ska du inte... Ska jag ha ta den? Eller? Är den klarpackad? Tora liknar Hanna otroligt mycket. Och det känns ju faktiskt som en superpresent. Här får man en chans till. Bara en grej till alltså. Det är faktiskt bra. Det är det som är idén med att vara mormor, tror jag. Jag tror att det är hela... Där, om någon tror på Gud så har Gud varit fiffig här. Ge kvinnan och mannen en andra chans att göra det lite bättre. Åh, det är så roligt ljud. Men det har varit en sån här helg som har varit ganska tuff. Och varit på den här gestaltterapi. Mamma! Möt mamma. Ja, jättetufft faktiskt. Fast jag menar, det är ju frivilligt, men man blir ändå förvånad. Så nu ser jag fram emot katterna och kanske läsa lite Bill, eller? Ah. Ja. Hej då, mamma. Hej då. Hej då. Hej då. Ha det bra. Hej då. Ja. Men titta, titta Tora. Jag skrynklade de här. Ja. Förlåt. Hej då. Det här har jag faktiskt gett katterna en gång. Fast kalla, som jag fick över. Och då trodde de att det var maskar och åt det. Eller jag tror det. Det är min fantasi. Att de trodde att det var något spännande som var som maskar. För de är ju lite smalare än spaghetti. De brukar få spaghetti också ibland. Jag har varit på kurs idag. Vet du det?
Sån här teaterkurs. Vad gjorde du då? Ja, det är en kurs där vi arbetar med saker som har hänt oss. Minnen och sån saker. Det är en slags terapi. Vet du vad det är? Människor berättar olika saker som har hänt dem. Och så spelar man upp scener. Det är som en slags allvarlig lek kan man säga. Nu häller jag det här på. Skål och välkommen. Vet du vad man säger på kurdiska? Norsk. Norsk. Det var inte helt äckligt. Det var jättegott. Det var nog ett projekt från början. Nu ska jag bli mormor. Nu ska jag hitta på vad det är. För att den mormor jag hade fick man inte kalla mormor. Ja, men du vill inte ha en falafel idag så då? Jag tycker jag är en uttråkig person här med Tora. Men hon tycker jag är toppen ändå. Vi gör samma sak nästan hela tiden. Mm. Samma mat. Lite olika sagor. Och nu kommer vi titta på katterna på samma sätt så länge de finns här. Vill du veta vad vi gjorde på den här kursen mera? Mm. Ja. Jag vill ha mera nudlar. Okej. Okay. Varsågod. Den här kursen. Spänn går på. Jag vill ha mera vatten. Vi vill inte höra om det där. Tack för maten, Emma God. Mitt i maten såg en ko. Mitt i maten såg en ko. Tack för maten, Emma God. 19 spydde, resten dog. Tack för maten, den var god. 19 spydde, resten dog. Är färdig? Vad vill du göra nu? Gå till kattorna. Nej. Ja, titta här så här. Missi. De kan gå nästan. Du ser att de har öppnat ögonen. Min mamma lärde mig att tycka om katter. Det hade vi gemensamt nämligen. Det var det enda vi hade gemensamt. Det var just att hon kunde förhålla sig till katter. Det har jag fått av henne. Så det är väl lilla mamma då, mina katter här som jag har med mig. Att hon hade en begåvning att trovas av katt. Där kunde hon leka lite. Mm. En teckning jag väldigt förtjust i den här. Där hänger Hanna på sin pappas arm så här. Där tycker jag är så underbar. Hon hade så jätterara knän här. Och hennes pappa när han ligger och sover. Jag var ju aldrig ensam mamma. Utan det var en delad vårdnadssituation. Fast det hette inte det då, men det var så det såg ut. Alltså det fanns verkligen en pappa. Och det var väl hela idén att man var två om ett barn. För det hade jag väl lärt mig, att jag skulle aldrig, aldrig vara ensam mamma med ett barn. Jag skulle inte vara det eftersom min pappa hade försvunnit. Och jag var ensam med min mamma. Så att jag skulle ha en pappa som brydde sig lika mycket om barnet som min pappa kanske hade gjort om man hade känt till allt det som kom sen på 80-90-talet med delad vårdnad. Rätten till det fanns inte då. Det skulle finnas, men runt det här lilla föräldraparet då, som ju aldrig räcker, så såg inte jag någon familj, för den kände jag inte till, den har ju aldrig funnits. Jag såg att det fanns ett samhälle där, och det bestod av, det bästa i det samhället var den ungdomsrörelse jag själv kom ur. De människorna med samma ideal som jag, som var intresserade av varandras barn och varandras aktiviteter, de bildade en stor familj. Och man behövde inte bo med dem jämt, men man kunde bo med dem på helger och man kunde fira midsommar tillsammans. Ja, det fanns massa saker man kunde göra med dem där man var fler. Det var en tid som passade mig. Sen har vi gått in i en mycket mer ensam tid. Sen den här andra ensamheten, den existentiella, den att jag är ensam, att jag inte haft en sån där tidig, ursprunglig, bra familj. Det har gjort att jag har ganska ensamma strategier också.
Min mamma var ju närmast apatisk. Och gjorde ingenting och såg ingenting och följde inte upp någonting. Jag fick klara mig helt själv faktiskt. Men ska inte de göra det här själva, Patricia? Var inte det målet? Jo. Att de ska bli oberoende och gå förbi maskerna och förbi regin och rakt ut i livet. Fast grunden är så svår att applicera. Men kan man inte lära sig det? Varsågod. Ja, han tränar nu. Det finns någonting med det lite slarviga som vi sa, att det skulle finnas en egen finish. Att det inte ska vara perfekt som man skulle se till. Ja. Men nu är det bara att köra. Datorhaveri, jag ska inte störa ert. Hallå? Förlåt att jag var sen. Och kväll ska vi gå på Drag Queen. Det ingår jobbet. Jag har även kollat för Babralla, jag var inne där igår. Jag kände precis ett litet baksug. Att jag måste ha något nytt på mig. Så gick jag in och så tänkte jag, vad snygga byxor. Och så var det bara 36. Och just det jag inte kan få, det måste jag ha. Så då hörde jag att de erbjuds sig att ringa och kolla om det fanns i en annan butik. Så nu är det stor spänning, det är Pepita rutiga brallor. Varför jag vill ha dem, frågar mig inte. Det var bara någonting som kändes väldigt angeläget just då. Jag hoppas att de inte har den här storleken. För nu måste jag köpa dem om de har raggat upp dem. Ingen som känner igen sig, jag är bara den enda sån i hela Sverige. Tack snälla mig. Ja, vad törstig man är. Var det för mycket till Victoria att vi fick hålla på för länge? Nej. Hon är go-go-dansare just nu, eller strippa, eller... Hon är vulgo. Hon är vulgo, vulgo. Vulgo är hon. Vulgan. Hon är vulgo, vulgo. Hon vill mycket. Ja. Mycket sex. Men hon har ett kön, eller växlar hon kön? Ja, där var det lite så. Ja. Hon kanske blir påverkad väldigt mycket av kostymen. Ja, det blir hon då. Hon är en sån där som har två alter egon, alltså både en kvinnlig och manlig sida då, väldigt tydligt. Ha. Bra. Lasse-Maja. Kattungarna är nu så stora så de väcker den vid 5 på morgonen. Oj. Och klättrar överallt. De är vansinnigt gulliga, men de är så enormt livliga. Jag känner att jag har sömnbrist. Det beror antagligen på att jag faktiskt blir väckt av solen och dem. Nu, så att jag vaknar 5-6. Och så är det ganska långa dagar nu. När vi repeterar så här många. Ja, jag tänker på hjärtat. Jag tänker att det är den där Tranströmmedikten om att han har tagit mått döden och nu sys kostymen. Så att säga, klart att en sån omnipotent person som en regissör eller en människa då med stort leklynne måste ju inse sina gränser. Och det blev jag liksom konfronterad med det där. Att, ja, men det här är någonting. Jag måste skärpa mig. Jag har lite ont och så. Jag tycker väl aldrig riktigt att jag hunnit förbereda mig tillräckligt mycket. Jag tycker nog att jag ligger efter hela tiden. Borde läsa på mera, borde veta mera och så. Här och här. Den här tycker jag är okej. Okay. Den här får inte vara under, den ska vara åt sidan. Varma upp ordentligt stället, Susanne. Varma upp ordentligt så det släpper ordentligt. Så vågar jag liksom. Det har blivit godkänt, men på grund av att det blivit underkänt, får jag känna dina underkänt. Alltså det är svårt att inte känna, jag känner gränserna. Alltså jag försöker att inte känna att jag är för gammal, att det här kommer jag fixa jag inte. Så jag försöker göra saker som jag tycker är kul också, som jag är duktig på. Som att vika benen hit och dit, så jag känner lite självtroende. Och så plötsligt så kan man ju lura sig lite bit. Dramaturgi. Det är
träffa min mamma skulle vilja gestalta henne. Så börjar vi det där med hot seat. Jag sitter här och där sitter den som man fantiserar om. Och sen sätter man sig i den personens plats. Min mamma, min sinnessjuka mamma i det här fallet och jag. Och så byter vi plats. Och då är jag henne och så är jag själv. Det är som att gestalta en scen som jag uppfattar det. Det är inte min mamma. Det är ingen voodoo. Men man är väldigt rädd att söka. Jag är väldigt rädd att söka upp mina döda föräldrar. Vad är det för mening att man söker upp såna här smärtpunkter? Det vet inte jag. Men jag tror att när man gör det blir man mindre rädd. Men det är fruktansvärt jobb. Och jag blev ju så arg under det där arbetet. Jag var så arg. Jag tycker det var så orättvist. Varför har jag fått den där bakgrunden, den där barndomen? Jag blev så jävla arg. Och det ligger långt bak i tiden. Värst i tonårstiden kanske. Men det här har format mig. Och jag, det här är en del av mig. Det här är mamma som jag uppfattar henne. Det är inte min riktiga mamma. Hon är död. Och hon hade ett öde. Utan det här är levande i mig. Och så länge det lever i mig, formar det mig, slänger mig åt olika håll. Jag kan oerhört mycket om psykos. Och jag kan oerhört mycket kring det som nästan ingen människa vågar prata om. Att det finns inga normala människor. Jag lär mig mer och mer att min egen föreställning att alla andra, du och du, är normala och har det sig normalt, att det är falskt. Det här är mina erfarenheter. Kallar de psykotiska eller inte? Och jag behöver sortera ut, och det är ett material. Jag vill inte alltid göra pjäser om henne, men jag kan göra det på olika sätt, använda mig av det. Brutalkaffe tror jag det heter. Kring det där att vara för mycket, det är ju liksom ett livstema som jag håller på med. Jag pratar mycket, jag tar mycket plats. Andra människor reagerar på att jag är mycket. Min mamma förbjöd mig att vara mycket och allt det där. Jag vet ju om det där, det är inget nytt. Men... Tycker du själv att det är för mycket? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker jag tar den plats jag ska ta. Jag tar för lite plats. Det är mitt stora problem, att jag pratar fort istället för att prata långsamt. Jag tar för lite plats tycker jag. Så att jag har helt vant mig vid att jag ska ta plats. Och jag brukar också tala om för folk att om de har något problem med det så är det bara att de säger till hur de vill ha det. De kan avbryta mig, jag blir inte arg eller ledsen av det och så. Jag vill bara känna mig obehindrad och gå på mina impulser. Så att hon, just för att hon inte klarade sig själv eller för att hon var sjuk, kom att dominera mitt liv. Mycket mer än en frisk förälder. Så jag skulle säga att vara överallt och jämt och ständigt. Och man tänkte alltid på henne ungefär. Ända tills hon dog, det var faktiskt skönt. Men vi ska ha fisk till våra kusiner. Så. Det är jättebra. Men det är väldigt mycket. Då kan nog fortsätta få äta. Ja, fiskbuljong. Men du blir så torftigt, eller? Ja. Eller du vill det? Nej, men om du tycker gott så okej. Okay, ja, det är bara för att göra det enkelt. Ja. Nej, men ta en fiskbuljong då. Men då vet inte jag. Då får du göra det. Nej. Jag vet på ett enda sätt. Ja, men då tar vi det. För jag har inget. Jag bara lägger in i burken så tar jag rödspättarna och lägger i dem. Och sen citron. Då ska vi hitta buss. Då är det bara blommorna. Då är frågan vad vi ska ge dem. Den är lite charmlös. Men... Ja, vi är klara va? Är vi inte det? Symboliskt föräldralös blev jag väldigt tidigt och så riktigt blev jag när jag rymde hemifrån. Och jag var 13 när jag provrymde till dig första gången. Men sen när jag rymde med barnårsnämndens hjälp så var jag 15-16. Varför rymde du? Nej, då svalt jag. Då fanns det ingenting att leva på. Då var mamma så sjuk. Då gick inte att leva. Det var då jag tog kontakt med det som var hennes familj så att säga. Det här var lite suget då, träffa de här vuxna kusinerna och få prata lite ut på djupet. Men det blir inte så när man bjuder deras barn för att då blir det lite mer utspätt.
Och jag tror att det är meningen att vi ska inte prata sådär forskande. Och så. Men det får ju vi försöka kanske om vi vill det. Men jag tror inte att det kanske är deras tanke. Det är en rad olika. Det är bra att han har tid i vår. Jag var ju den båda torken var ju läxan. Där har de haft lite. Just det. Det här tredje spåret skulle i princip gå genom deras lokaler. Det är fortfarande på varmrätten då. Ja, om inte du har hittat på något biffigt mellan. Har du lyckats med ditt pussel? Jaha. Wow. Det är helt tomt. Hade du inte en påse med lite grejer? Det är ju helt fullt. Och där fattas det en bit. Här ligger lite pusselbitar. Där! Ja, där har du dem. Du har lagt dem där. Ja, trots att jag är inbjuden kan jag känna mig ansvarig ensam för att jag är här. Och hur det blir och hur alla mår och så. Att känna att jag måste göra mitt bästa. Du har ansvar för att det ska bli bra? Mm, det är någon slags arbetsledarentusiasm som går igång. Alla måste bli uppmärksammade, lilla Tove här. Du kan sitta här om du har lust. Om du har lust att sitta. Vill du sitta mitt i det? Det är bristen på vana att vila i såna här sammanhang. Jag har ju ingen vana. Jag vet ju inte vad det innebär. Jag känner att jag måste arbeta när jag är i såna här sammanhang. Så jag går ju på såna här sammanhang med en oklar känsla för att vara med om någonting. Och sen jobbar jag väldigt hårt för att det ska bli trevligt för alla inblandade så att inte jag ska göra bort mig. Det är en slags dröm jag har att man skulle kunna vara väldigt otrevlig och ändå ha en familj. Och man skulle vara väldigt seg och geggig och de skulle ändå tycka om en. Har du gett upp? Ja, och den riktiga familjen, ja. De köttsliga, ja. Jag tror inte. De som är biologiska och håller på sina familjer, de har gjort det. De gör sina val. Utan jag tror att jag kör ganska hårt på min vänskap. Det får bli. Och jag känner mig alltid utanför, men det är ju min position och den gör jag ju någonting av. Jag känner mig utanför på det sättet att jag tar mig alltid in, så att säga. Och så tar jag mig ut igen. Det är en väldigt fri position. Jag kan alltid gå. Och så kan jag alltid komma, så kan jag alltid göra. Men jag inser att jag har det inte. Vissa saker har jag inte. De kommer heller inte kunna ordnas. Jag kan inte åstadkomma det. Nu märker de att jag inte är här. Jag är här. Ska vi se om hon kommer ner, Tove, och säger så här att du har lovat mig att komma upp. Tove? Ja. Hur går det? Bra. Går det bra? Ja. Ja, jag kan gå upp till dig. Polen, Rumänien och tidigare sovjetstater som norska myndigheter inte anser har ett behov för skydd. Många har kommit hit för ett bättre liv och blivit lurade av oseriösa researrangörer hemma. Schengeninträdet gör att de kan resa fritt mellan länderna. Myndighetens kampanjer i tidningar och tv i flera länder har nu gett resultat, säger Gail Lundahl. Andra metoder för att stoppa den kraftiga strömmen är snabbutredningar och speciella asylmottagningar för de här grupperna där standarden är lägre än på de vanliga. Myndigheten väckte uppsikt i somras när den bjöd hit ryska journalister till en sån mottagning för att filma. Något av det finaste vi har i vårt land, och det är allemansrätten och människors rätt att fritt kunna vandra längs. Hej, får jag ringa upp dig med en minut? Okej, hej. Hallå, jag vill göra en långfilm som jag planerar. Det rör sig bland annat om mycket gamla människor. Ja, alltså vem är man när man är mycket skrynklig gammal och vilket kön och vem är man? Ja, det är alltså, ja, du kan skriva bara för något enkelt om att hålla på och arbeta med långfilm.
Film är jag bra på. Men jag vill inte göra de rätta grejerna. Jag vill göra mina grejer. Jag har svårt att få göra film uttag. Jag är så otroligt etablerad samtidigt som jag har oerhört svårt att få pengar till filmprojekt. Så att jag är både för stor och för liten hela tiden. Nej får jag ändå jämt, så det är jag inte alls ovan vid. Då är det bara att komma igen. Tjata duger, sa min mamma. Tjena. Jag ringde till Johannes och pratade med Charlotte. Nej, men jag tycker man kan älta. Det är det man har vänner till. Du kan älta lite mer med mig. Jag ältar väl med dig också. Om jag ältar någonting så ältar jag med att jag inte får göra film. Det är mitt favorittema. Mitt favoriteltande är att ingen förstår vilken bra filmare jag är. Och varför får jag inte göra film och varför alla andra gör film. Och sen så inser jag bristerna på proportioner och säger alla ungdomar måste få göra film för de och jag har ändå fått göra film. De har inte fått göra det. Och varför får inte gamla göra film, kommer jag tillbaka till. Så kommer jag tillbaka till favoritspår. Varför får inte jag göra film? Och så kommer jag och så rycker jag upp och säger, det är bara att göra film. Och så gör jag någon film då och då. Och så börjar jag älta igen. Och om man ska titta personligt på det så kanske det inte handlar om film. Utan handlar om min innersta kärna. Min absoluta strid för att jag har rätt att göra det här. Och det här är intressant. Så det kanske är så att jag har sammanblandat film med mitt innersta. Medan teater, det bara gör jag. Men det, jag tror att det handlar om din mamma också som hela sitt liv aldrig fick göra film. Ja, det har du rätt i. Jag har inte tänkt på det så tydligt. Jag har tyckt att jag gjort en analys av det och lagt det bakom mig. Men jag tror att du har rätt i det, att jag slåss lite hopblandat där. Det handlar om morsan. Ja, det är intressant. Så kan det vara. Ja, nu när jag har fått syn på det så kommer du aldrig höra det här. Tror du på det? Mina damer och herrar, Sabil. Det var bussigt att ni kunde komma hit idag. Och ni ska se att ni får det riktigt kul. Tala för dig själv, du, sa Arabella. Håll käften, Sabil. Håll på mig nu. Jag ska hålla ett mycket viktigt tal. Det är härligt när man känner sig som om man är med i en film. Ska vi göra en paus? Den är väldigt kul, tycker jag. Det är så vansinnigt skillning av klassamhället. Mormor. Ja, vad händer? Nej, vad gulligt. Ja. Kolla vad hon tittar med huvudet. Visst är hon en bra mamma? Visst är hon en jättebra mamma? Hon är så tålmodig, tycker jag. Det var så kul att se ett okomplicerat moderskap. Katten har verkligen skött sina ungar. Och de har fått mat och de har vuxit. Det har varit något så okomplicerat och otroligt läckert att titta på. Det har känts trivsamt och onevrotiskt. Och jag hade inte mycket till övers för Isis innan. Jag tyckte hon verkade rätt inkompetent som blivande kattmamma. Jag tyckte hon verkade rätt tramsig. Men hon har varit väldigt bra faktiskt med sina ungar. Och det har varit intressant att jag har gillat att titta på det. Det finns någon modersmyt i min mammas historia. Jag tror hon hade Picassos målning av en ammande, väldigt vacker kvinna som var en bebis på väggen. Jag har någon sån där ideologi om att det där moderskapet ska vara harmoniskt och så. Men jag har aldrig sett på det utom hos katten. Sett att det finns i djurriket. Nu är det Pepita ruta byxor, tror jag. Hallå? Ja, det är jag. Nej, vad bra. Är det 38 då? De har grejat nya. Du blir sågen. Gud vad den har krympet. Ja, det är inte riktigt bra det där. Kan jag lägga någon stjärna på dig? Ja, det finns en regel här bak. Som gör att det här... Det ser mycket större ut än Lises. Har lite svårt att... Det gör det precis. Det där är perfekt. Inte det? Så ja. Att så här...
Men jag tycker att den där... Ja, gud vad bra. Det kan du. Ja, det kan. Nej, men det första jag har jag gå. Det är när du hamnar här. Som jag vill att du ska få ner. Jag tror att jag är naturgående. Jag tror bara det är alldeles rätt. Jag har ingen ångest. Det är inte så att jag inte är nervös. Och det är inte så att jag inte kan misslyckas. Och jag är nervös av misslyckande. Men det är ingen dominerande del. Det är någon slags tveklös intresse för gruppen och vart vi ska med det. Som känns som... Det är bara rätt. Det är väl passande. Okej, är du missnöjd med den? Kan du testa med den? Jag ska prova den, men jag har ju aldrig gjort det. Vad jag kan göra nu? Det är fastna med käften. Och nästan så kan jag ta det ner mig in. Jag är också på att det står så att jag kommer att hålla den svenska sidan. För då kan... Jag har ju en kika på käppen. Ursäkta då, men jag har en froska. Jag är ärlig, jag är så gammal. Jag kan inte... Ja, jag ska väl ta det med mig. Ja, det är bra det. Men jag vet inte, vi får prova. Ja, du provar det. Jag trodde det var vardag idag, så var det söndag. Kom, vi går den här vägen. Ökan. Är det varken? Eller varken? Man måste inte ha en Ken. Det räcker med Barbie. Ken, han kör sitt eget race. Barbie går ut och ensam, eller hur? Barbie är självständig. Ken är ute och spelar hockey, eller? Han är någon annanstans, eller hur? Han är hemma med barnen, kanske. Här ska vi göra. Man måste inte snacka med någon tjatig fullis. Bara för att de säger att man är söt eller trevlig eller så. Så måste man inte snacka med dem. Det är ingenting som tjejer behöver göra, utan tjejer kan mycket väl säga så här. Hör du, jag vill vara i fred, eller man behöver inte låtsas om honom då. Men är han trevlig kan man ju snacka med honom. Det är ju upp till dig. Om man vill. Alltid om man vill. Man måste aldrig. Bara för att de säger, hörru du, lyssna på mig, behöver man inte. Jag fixar det absolut inte. Jag förstår liksom inte vart jag ska nästan. Bra, gå in lite mer och fort. Alltså, du får inte hålla den bredare så, du åker på en smäll. Håll den där och gå lite närmare vägen. Nu ska jag hjälpa dig för att kolla om det är mera rädsla eller svaghet här. Då måste du hjälpa mig. Klara, färdiga, gå! En gång till. Otrolig rädsla. Rädsla, det är det som dominerar människors liv och mitt liv totalt. Rädslan är det som dominerar allas liv totalt. Det är bara hur man ordnar det så att människor inte är rädda hela tiden som är det intressanta. Man måste vara otroligt listig, för jag själv är rädd hela tiden. Så man måste kanske vara väldigt snabb eller göra väldigt mycket saker som jag gör. Då hinner jag ju inte bli rädd. Så att det gäller att inte tänka väldigt noggrant och länge på saker och ting. Då hinner man ju bli otroligt rädd. Vad är du rädd för? Ja, det kan vara precis vad som helst. Men mest tänker jag på det okända. Det som vi inte vet. Det som vi inte vet, det som vi inte kan kontrollera. Det är allt. Och sammanfattningsvis döden. Men det som vi inte vet, det som vi inte kan... Så kommer runt på hörnet där plötsligt. Vi vill ju också att det ska hända nya saker som vi inte har kontroll över. Vi slits, ja det här är min tro, att vi slits mellan extrem trygghetsnarkomani och viljan till förändring. Och för att våga förändring så måste man arbeta med sin rädsla, för man klänger sig fast i sin trygghet hela tiden. Och det beror på hur vi uppfostrar naturligtvis.
Men världen är just nu inte så himla kul ställe. Tänk på alla de akuta krig som pågår. Det är att jag har en historia. Att jag har legat otroligt mycket på sjukhus. Jaha. Mm. Hela min barndom. Hjärnskakning och tyfus och njurbäckensinflammation över tarmvred och hjärtundersökningar. Så jag tror att det var omhändertagande behov. Olika saker. En del av saker hade jag. Jag blev felbehandlad och fick sulfa reaktioner på och sånt. Men jag tror att det var mycket den här sydtyfusen som var mycket allvarlig. Då var det min pappa hade försvunnit. Då nästan dog jag. Att, och sen var det hjärnskakning, så det var vildhet då. Jag vet inte, man brukar ju vara väldigt... Kan ju titta på barns olycksfall och se vad det är. Min mamma sa i alla fall att hon tyckte att det där var... Hon brukade bli väldigt arg när jag gjorde illa mig eller när jag kopplade det då till att jag ville bli på uppmärksamhet. Men jag har haft långa perioder på sjukhus. Och rätt, alltså haft allvarliga saker, en ganska ordentlig journal. Det här upphörde fullkomligt när jag tog kommando ur mitt eget liv sen. Jag hade någon sån där riktig vilja att bli en hjärtpatient faktiskt när jag var 17. Innan studenten, då låg jag in för en ordentlig utredning. Då hoppades jag att jag skulle få göra en stor dramatisk hjärtoperation. Varför då? Ja, det tror jag var samma, det tror jag också var ett behov att bli omhändertagen på djupare sätt. Fast jag visste inte hur man skulle uttrycka det. Så hjärtat var väl det jag kände. Jag tyckte jag svimmade mycket och så. Jag tror det var för att allting var så påfrestande. Och det tycker jag själv att jag förstår att... Allt det där tjatet om hjärtutredningar och då som jag höll på med. Och jag försökte faktiskt genomdriva en stor hjärtoperation, men det gick inte. Jag var inte så sjuk. Men det gick ganska långt. Och gjorde en ordentlig utredning och då fick jag ju vila. Då fick jag ju vara på sjukhus och vara omhändertagen. Då var ju då det var som värst då mamma hade blivit intagen på sjukhus och så. Nu har de egentligen någonting på mig. Ja. Det här är nästan som en hobby. Ja, det är det. Till höger där kan det bli. Ska jag ta på mig arbetskläder? Ja, ett ögonblick här. Men jag kika på legitimation först bara. Okej. Okay. Ja. Så. Ja, hej. Susanne. Karin Eriksson. Bra. Nu är det tänkt att vi ska testa ditt hjärta under ansträngning. Ja. Hur ser det ut i din släkt? Har ni mycket hjärtsjukdomar? Min pappa dog i min ålder i hjärtinfarkt. Och min mormor dog i samma ålder i hjärtinfarkt. Tack. Då så. Då kan vi vandra över till cykeln. Sådär. Hur känns det där? Verkar okej? Det verkar okej. Ja. Vad är det som låter? Det är för att jag ska kunna höra din puls då. Lite lättare att kolla blodtrycket under tiden du cyklar. Jag sänker ner så det inte låter så mycket. Jag kommer kolla ditt blodtryck ungefär varannan minut under tiden du cyklar. Då är det lite lättare att ha den mikrofonen. Ansträngande. Åh, gud vad jobbigt. Ja, det är inte jobbigt. Kämpa på. 45 sekunder. Jättebra. Jag kan inte hålla tempot. Jag orkar mig inte. Då så, jättebra.
Jag känner som om det är någon... någonting som är en beläggning. Det är det jag sa till läkaren. Det känns diffust att det är därför jag har varit på väg och glömt bort det. Men så kommer det ibland som riktiga stickningar. Det kan ju vara det att jag är så spänd i bröstmuskulaturen då, eller att det har med diafragman att göra. Det är ju svårt att avgöra för mig, men... 160-80 nu. Ja, det är alltid en snopen känsla. Alltså om man dramatiserar kanske förloppet så tänker jag att det är någonting man har. Så har jag känsla att det kanske inte är någonting alls. Det kanske bara är att jag är lite otränad. Det är något jättedramatiskt med mig. Det är Susanne. Har du faxat den där lilla ändringen? Akt 3. Vi får se om vi drar igenom hela pjäsen. Men det värsta är att de tog vårt annons. Varsågod. I spegeln. Ja, ja, vad bra. Jo, eller ha? Ja, vi ser kvart över. Ja, okej. Okay. Vet ni när ni kommer in med instrumentet på slutet? Nej, det vet vi inte. Fixar vi det här med dagshuset? Ja. Är det någonting som är oklart för de tre damerna? Ja, i och för sig sticket till att vi börjar. Är Ann klar att börja? Nu kommer publik, säger vi. Nu börjar vi. Är det kort säger du ingenting. Inte om det allra viktigaste. Oj, oj, oj. Det svävar mellan pinsamt och jättebra. Och det måste man stå ut med. Och sen så, du vet nu, när jag har sagt att nu blir det inga aktslut, inga applåder, ingenting. Det blir ändå folk börjar applådera. Ja, då står ju Susanne kvar där och sjunger Aretha Franklin. Ja. Han är kvar och sjunger, han vill inte gå hem. Och så tänkte någon av teknikerna, Lillis eller Peter, ska säga, nu får ni gå hem. Eventuellt kör in den där vagnen där på scenen och bara plocka ner lampor. Alltså någon riktigt brutal markering. Varför vill de ska vara så? Därför det är karneval och det är ingen som liksom uppför sig anständigt och borgerligt längre. Okay. Utan alla bara har gått på fest. Nej, man bara, det bara ballar ur. Och regissören gjorde ett försök att komma tillbaka och dirigera dem med den där snygga streetdansen, va. Men den brakar också samman. Så finns det inget mer. Och sen började de göra ett eldtrick. Så är det på scenen. Att det skulle bli så upplöst. Vi får se om vi lyckas med det. Om vi vågar, vi är för välfostrade kanske och blir rädda. Men om vi vågar så gör vi det riktigt sådär. Vi bara släpper hela pjäsen pladask sådär i golvet. Där och så. Hej då! Ja, men det är kul. Kommer vi få se? Jag tror att det kommer att funka. Ja, vi kommer att se för att jag är färdig med det. Så det kommer vara väldigt rörigt. Ja, vad var det? Vad äkta rörigt. Oj, jag har missat den här kvarten. Jag ska ner på scen. Hej. Oh, wow. Ska du ner? Ja, jag ska ner. Två. När är det nya premiär? Prata om den. Är du nervös? Nej. Inte nu. Jag har haft kompisar som har sagt så här, du bränner ditt ljus i båda ändarna och du kommer vara slut före du är 25 år. Ah! Jag tror att jag har en jättekapacitet. Och eftersom jag sover så bra så har jag aldrig tyckt att det här var något problem. Jag reser mig upp glad och går till någonting. Så att jag tycker inte det är ett jätteproblem. Men när det blir så här mycket strejksvarningar och jag själv börjar undersöka mig hit och dit och tänker, då har det tydligen kommit i kapp en insikt att ja, men alltså jag är faktiskt inte 19 tyvärr. Jag är en mental 19-åring men inte en fysisk 19-åring. För jag har en väldig aptit. Jag är hungrig kan man säga, på allting. Jag vill ha allting. Så att det är väl jag då. Hasta Elfin som Goya säger, hon med jätterosetten som köper kläder, ser ut som en fruktansvärd. Ja, men kan inte. Sen har hon köpt en jättestor rosett. Och så står det ända till slutet. Och då så kan man ju säga så här, åh, tragiskt. Eller så kan man säga så här, yes!
Det är en tolkningsfråga. Jag går på det här sista. Jag tycker att det är härligt. Det är något som är hungrig ända i slutet. Så att... Det allra viktigaste är att sluta showen effektfullt! Till att omröra en allmän dans, tom scen, musik! Stratford! Testa som fett i denna! Ben! Det vill säga ben, det vill säga unga! Fasta, felfria ben! Det var så fantastiskt. Skål!